tror jag kommer hinna. Det är jävla vad många det är. Jag tror inte jag kan ta det. Jag ser ingen, ja. Nej, jag ser... Jag kanske kan. Fuck, två... Vi får bättre någon. Lam. Nej, här är du. Lama! Jag är död. Seriöst, lama. Någon self-destruct, då? Jag såg inte riktigt vart roboten var, så att jag landade vid den här traktorn. Och det var inte roboten. Kör traktorn istället. Ja, det här trodde jag var roboten, kolla. Jag bara, vart är den? Infinite power står det på den här, kolla. Infinite power. Oh yeah.